Tjurilu på er allihopa. Jag hoppas att ni mår bra idag. Jag mår helt ok. Men jag har lite ångest och känner lite dålig. Ja. Och det är för att jag gjorde aldrig någon video i förra veckan. Jag har som mål att göra en video varje vecka, men förra veckan kom det inte upp någonting. Och det var på grund utav att jag hade så mycket att göra. Och glömde faktiskt bort det och allting liksom. För helgen innan det var det ju midsommarhelgen. Och under midsommar, den helgen, så filmade inte jag så mycket. Det var liksom, fredag var ju midsommar och lördag, söndag, då var man ju trött. Så jag gjorde liksom ingenting de dagarna. Jag sov och låg, jag bara låg i sängen typ och vila och återhämtade mig typ. Så jag orkade inte filma, och hela den veckan därefter, då var det liksom förberedelse inför en av mina bästa vänners baby shower som var nu i helgen, alltså nu föregående helg. Och då glömde jag filma på grund av det också, för att jag var så fokuserad på att få till det bra till hennes baby shower, för jag skulle baka och ja, lite sådana saker. Och på baby showern så var jag också dålig på att filma, så jag tänkte visa två stycken fail-vloggar som jag anser är dåliga, eftersom det är inte något, det är ingen struktur i dem och det kanske är lite rörigt. Och därför vill jag liksom förvarna er nu, för att ni inte ska bara vara i helskotta i detta typ. Men hur som helst, nu kommer midsommarhelgen. Varsågoda. Selfie. Selfie. Vem är den då? Det är livet. Jag filmar här. Okay, I was drunk as hell. Okay, but so are you. The same flight, same time. Jakob, födelsedagsbarnet! Här har vi Joel, och här har vi David, och här har vi Andreas. Nej, det är inte du. Aldrig har varit heller. Alex, Erkan, klunka. Den aktar din rygg, Tove. Lite barn och så här. Ja. Och poolen, fett nice. Dennis säljer rätt svar. Vad återstår? Har du svarat på den frågan? Hur mycket är det värt? Ja, hur mycket är det värt då? Det var det lätt, en kung. På fråga 11 kanske man har en två spelare. Öland, Gotlands. Öland. Sluta hänga efter. Ja. Har du läst Atlantik? Den vet väl alla. Alltså, jag orkar inte. Det var inte så roligt som det verkade. Åh, kul! Åh, kul! Why don't we just go back, back to where we came from? Summer air, summer air. Why don't we just go back, back to where we came from? Summer air, summer air. Ett, två, tre! Men kör då! Ja! Yes! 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 Okej, vi kan ha upp här då. Var det vanja? Vi har faktiskt en utklassning. Outlanja. Ska vi börja med oss på sista, eller? Ja, ja, ja. Och när han har levat, och när han har levat ett hundrade år, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas med en korsjära fram. Ett fyrfall ner för Jakob, hipp hipp! Hurra! Now we're talking, now we can drink. Ja, som ni såg, det var lite rörigt. Det var liksom inte ens hej hej och hej då. Det var bara, nu är vi på väg till en fest.
Och sen är någon som fyller år så vi sjunger lite och vi äter lite eller bla bla bla. Ja. Det var som sagt, jag förvarnar er så haha, don't say anything. Ja, hur som helst, midsommar var skitkul och ja, man ville inte, alltså jag orkade inte filma hela den kvällen för man ville ju faktiskt bara släppa loss och njuta och vara med kompisar och strunta i mobil och kamera. Så, that's why, men det var skitkul och det är huvudsaken, min midsommar var asbra, jag hoppas att er midsommar också var det. Om ni kommer ihåg något. Ja. Nu kommer då det som jag gjorde den senaste helgen, alltså det som har varit nyss. Då var det baby shower. Så här kommer den. Hej. Ja, då ska vi ha en baby shower idag för en av mina bästa vänner. Och vi är här alla på plats. Men just nu är jag själv här i detta rummet som jag tänkte visa er där vi ska vara och äta. Den här, eller de här båda har jag bakat, men de blev i alla fall, muffinsen var skitdåliga, helt förstörda typ. Dock smakar de mycket mycket godare än vad de ser ut. Likaså kladdkakan, men de är skitgoda. Det är liksom kladdigt, det är Nutella och sen ja, sån här topping då som är bara väldigt söt och god. Sen ja, hoppas jag att någon vågar äta de här. Trots att de är så fula. Men det är insidan som räknas, eller hur? De är skitgoda, jag lovar. Jag är definitivt inte en bagare, skulle jag säga. Eller duktig på bakning. Men laga mat kan jag däremot. Hur som helst. Jag är så nervös. Alla är nog lite nervösa nu på den här överraskningen. Hon kommer snart om bara några minuter. Så då ska vi liksom bara hoppa fram och skrika surprise eller ja, någonting sånt i den stilen. Åh, oh, så roligt. Här gör vi oss redo för att skrämma till det. Eller ja, överraska henne. Är de här nu? Thank you.
dricker så kan de sluta. Jaha, inte dricka. Jag bara dött. Alltså, shit, vilken cool grej alltså. Åh! Åh! Min mamma. Gud, vad coolt. Keep up me. Filmar du nu? Mm-hmm. Filmar du nu? Ja, men, fy fan, Bettan! Ja. Fy fan, vad bra! I know, it's very good, yo. Alltså, det ser ut som att jag är trött för att mina påsar under ögonen, typ. Yes, ni såg ju där också, det var inte direkt hej och hej då. Ja, visserligen så sa jag att vi väntar på att överraska henne och ja, lite så. Ni fattar, det var inget bra avslut. Så ja, det var väl det jag ville visa då. Hur dåliga vloggar jag kan göra eller något. Det var mycket att tänka på så jag glömde verkligen bort att filma och fixa med videos. Men nu gör jag det och oavsett om det här är en riktig flummupp-video så är det i alla fall en video, känner jag. Ja, ni får tycka vad ni vill. Jag hoppas ändå att ni har det superbra och att ni kommer ha en fortsatt fin vecka och en jättebra helg. Så hörs vi och ses förhoppningsvis nästa vecka. Jag hoppas verkligen det. Jag ska göra mitt bästa, I promise. Men, ja, det var allt för mig. Då tackar jag så mycket och säger puss, puss och kram. Ha det bra. Hej då.